Jag har fått svar från Polarbröd om det här med 25% mer i brödförpackningen när det faktiskt inte var 25% mer. Det är samma gramantal ändå. Kolla här. Jag handlade bröd för någon vecka sedan och köpte så här tunnbröd och på förpackningen stod det då 25% mer. Och när jag lyfte upp den så tänkte jag så här, alltså det här känns ju faktiskt som vanligt. Det känns inte som att det är 25% mer i den här. Ja, och ni ser ju, det är ju 375 gram i båda. Det är inte 25% mer än ena. Och det Polarbröd svarar, det här är, jag vet inte om man får göra så här, men de säger att nej, men vi har våra bröd i cykler så kampanjas de och det här Sarek eller Sarek är liksom en av dem, tunnbrödet. Men det de gör då det är att de sätter på det här klistermärket och sen stoppar de i två extra brödskivor. Men de uppdaterar liksom inte gramantalet eller någonting, så att det här, jag vet inte om man får göra så här, det här sätter ju liksom, vikten stämmer ju inte och liksom jämförelsepriset på hyllan stämmer inte. De sätter ju liksom, allt det där sätter de ju i spel när de helt bara... De bara stoppar in mera bröd i en förpackning utan att skriva det på något annat sätt. Så att det här är riktigt otydligt gjort. Och jag reklamerade det här till dem och sa att så här kan ni inte hålla på. Ni måste liksom vara tydligare. De tog till sig den feedbacken och kommer se över sina rutiner för hur det här faktiskt ska märkas upp. Så att det blir tydligare för kunderna. Och sen skickar de också ut en brödcheck liksom som kompensation. Och det kommer komma en film om den här brödchecken för att den är lite speciell. Och det kommer komma om några dagar så kommer det komma hur man faktiskt ska använda den här. Det är liksom en reklamationsskola. Så att häng kvar och kolla på det också.